Jesus har uppstått. Vi är så glada att du vill fira den här påskdagen tillsammans med oss. Välkommen! Amir, vad var det första du tänkte på idag? Påskhare. What? Jag skojar bara. Yeah. Jag gillar choklad, för jag säger påskhare. Okay. Men den första jag tänker, alltså, för 6 år sedan blev jag frälst och fick veta att det finns ett bevis för evigt liv. Jajamän, självklart, det finns ett liv efter döden. Jag hade tänkt på det och jag hörde många gånger. Jag fick med kraft. Hej Amir, skärp dig, för det finns ett liv efter döden. Fram till jag fick att veta om Jesus död och uppståndelse. Och då tog jag redo på att Jesus är beviset för den innersta känslan jag hade. Påsken påminner mig om det beviset. John Anders, vad är det första du tänker på? Jo, det första jag tänker på, det är att jag vill så gärna se en Jesusfilm till. Jag har säkert sett 100 stycken. Men det bästa med påsken tycker jag, det är att jag kan liksom städa undan i almanacken och fokusera på en Jesusfilm. För då, jag tycker de talar så starkt till mig. Och sådär. Det var det första jag tänkte på idag. Att jag måste hinna med att titta på en Jesusfilm. Härligt. Joakim som också arbetar här, han kommer att vittna för oss i dagens program också. Jenny Kleman predikar. Han har sin tjänst i England och arbetar på Frälsningsarmén internationella högkvarteret. Precis, men han är ju svensk och vi är jätteglada för att han hade tid att spela in och ha predikan här i vårt program idag. Nu sjunger vi första sången denna fina påskdagen. Anneli leder oss i Kristus själv jag funnit liv. Tills jag
läser vi dagens bibeltext tillsammans som är hämtat ifrån Markus evangeliet. När sabbaten var över köpte Maria från Magdala och Maria, Jakobs mor och Salome välluktande kryddor för att gå och smörja honom. Tidigt på morgonen efter sabbaten kom de till graven när solen gick upp. Och de sade till varandra: vem ska rulla undan stenen från graven åt oss? Men så fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick in i graven och såg en ung man i lång vit dräkt sitta där till höger. Och de blev förskräckta. Men han sa till dem: var inte förskräckta. Ni söker efter Jesus från Nazaret, han som blev korsfäst. Han har uppstått. Han är inte här. Se, här är platsen där han blev lagd. Men gå och säg till Petrus och de andra lärjungarna: han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom som han har sagt er. Då lämnade de graven och sprang därifrån, darrande och utom sig. Och de sade ingenting till någon, för de var rädda. När Jesus hade uppstått på morgonen efter sabbaten visade han sig först för Maria från Magdala, från vilken han hade drivit ut 7 demoner. Hon gav sig iväg och berättade det för dem som varit tillsammans med honom och som nu sörjde och grät. När de fick höra att han levde och att hon hade sett honom trodde de inte på det. Därefter visade han sig i annan skepnad för 2 av dem medan de var på väg ut på landet. Också de gick bort och berättade det för de andra, men inte heller de blev trodda. Sedan visade han sig också för de 11 medan de låg till bords. Och han förebrådde dem deras otro och halsstarrighet då de inte hade trott på dem som sett honom uppstånden. Han sade till dem: gå ut överallt i världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Tack Jesus att vi idag får glädjas åt det liv vi har i dig. Att kraften i din uppståndelse är verksam än idag. Tack för att du var villig att ge ditt liv för att vi skulle få liv. Tack Jesus. Lyssna till sången från Golgata. Hammarslagen ekar än idag. En sång om befrielse, en sång om triumf. Med skuld är utplånad, ondskan avväpnad. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan gå fri. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan gå fri, jag kan gå fri. Genom hans kropp, han plågades när korset restes upp. Jag är så tacksam, han tänkte på mig. När Jesus dog, drogs ett streck över min skuld. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan gå fri. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan gå fri, jag kan gå fri. Jesus slet av dödens bojor och band, samma kraft är verksam än idag. En kraft till befrielse, en kraft till triumf, tills
Tillsammans med Jesus har jag fått nytt liv. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten. Jag kan gå fri, jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten. Jag kan gå fri, jag kan gå fri. Spikarna slår sång genom tänge dig. Spikarna slår sång befria dig. Du är förlåten, du är förlåten, du är förlåten. Du kan gå fri. Du är förlåten, du är förlåten, du är förlåten. Du kan gå fri. Jag är förlåten. Jag är förlåten, jag är förlåten. Jag kan gå fri. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten. Jag kan gå fri, jag kan gå fri. Postdagens berättelser och påskdagens upplevelse av att Jesus har uppstått är kanske och är nog det absolut viktigaste budskapet i hela Bibeln. Han har övervunnit också döden. Under de här senaste månaderna så har jag läst Bibeln på ett nytt sätt. Jag har försökt att förstå breven och evangelietexterna från kanske ett lite annorlunda perspektiv för min egen del. Och jag har läst gång på gång, bland annat Korintherbrevet. Där Paulus skriver om grunden för det vi tror på. Därför att det var frågan i Korint. En maktkamp om vad och hur man skulle tro. Hur man skulle relatera till varandra. Och i 12-13 kapitlet, den här knytkalaset eller smörgåsbordet som man hade ställt i ordning, Herrens måltid, där några bara åt det man själv hade tagit med sig utan att dela med sig till dem som hade betydligt mindre. Och så skriver Paulus om kärleken. Att det som består och som är då det som är fundamentet i vår tro, hoppet och kärleken. Den största av dem är kärleken. När jag skrev min första uppsats i idéhistoria på universitetet i Göteborg så handlade den om konflikten mellan tro och vetenskap. Man ville få oss att beskriva hur vetenskapsmän genom historien har tagit spjärn emot kyrkan för att visa att kyrkan var stelbent eller inte kunde vara positiv till framåtskridande. Men egentligen har varit precis tvärtom. De stora vetenskapsmännen genom historien, Copernicus, Darwin, Carl von Linné, alla hade sin tro grundad i bibelordet. Men utmanade sig själva och sin samtid och kyrkan också med vad tro för dem innebar. Tron är grunden, skriver författaren till Hebreerbrevet, till en grupp kristna som hade förlorat den där första tron, övertygelsen, entusiasmen. Tron är grunden för det vi hoppas på. Den ger oss visshet om det vi inte kan se. När Paulus i Korintherbrevet svarar på en rad frågor eller på problemställningar som finns där i församlingen i Korint, så kommer vi till det som är vårt 15 kapitel om just uppståndelsen. Och Paulus skriver, men
nu har Kristus uppstått. Det finns någon som säger att du lever bara en gång. Men det är ju helt fel. Du lever varje dag, men du dör bara en gång. Men Kristus har uppstått, och därför finns det hopp. Vi är hoppets budbärare, men inte i första hand hoppet om himlen eller hoppet om evigheten. Vi är hoppets budbärare idag. Hoppet om att det finns ett nytt liv här och nu för alla människor. Hoppet om att det finns ett liv utan våld. Det finns ett liv utan fattigdom. Det finns ett liv utan flykt. Det finns ett liv utan ensamhet. Vi är hoppets budbärare. Därför att vi tror att det finns ett nytt liv. Ett liv som är annorlunda. Ett liv i gemenskap med andra. Pandemin har också gett oss en ny förståelse vad hopp kan innebära. En konkret innebörd om att hoppas på att få återse de som har varit isolerade. Som vi har tvingats vara frånskilda från under en så lång tid. Och för dem, och för oss, och för mig. Men, nu har Kristus uppstått. Det finns ett hopp. Men det viktigaste i Korinthierbrevet, det viktiga i det budskap som påsken har till oss, handlar verkligen egentligen om tron eller hoppet, utan om kärleken. Det finns de som tror att bibelordet bara kan tolkas på ett sätt, vilket är naturligtvis helt felaktigt. Annars skulle vi inte ha fyra evangelister som skriver från olika perspektiv till olika mottagare i den här tiden. Kärleken är det som är grunden och bestående i allting. Frågan om påskens budskap är därför kärlekens budskap. Frågan om varför Jesus måste dö på korset är en typisk sån där tolkningsfråga som Bibeln ger så många olika svar på. Jesus dog på korset för att betala skulden som vi kan ha av att göra eller inte göra. Jesus stod på korset som ett offer, så som det var naturligt vid den tiden att offra lamm eller andra djur som syndoffer. Jesus stod på korset för att betala en skuld av ekonomisk art, som flera av evangelisterna talar om. Men det Johannes talar om gång på gång är att Jesus stod på korset därför att så älskade Gud världen. Det handlar om att det är Guds kärlek som dör på korset för din och min skull. Men kärleken är också starkare än döden. Därför uppstod Jesus. Nu har Kristus uppstått som den första bland många avsomnade. Och därför så finns det möjlighet för oss att tala om tro, om hopp, om kärlek idag. Därför att Kristus har uppstått och lever. Det som han sa och gjorde i de berättelser som vi har i vårt Nya testamente är till för att ge oss inte bara motivation utan också inspiration och den kärlek som föds in i våra hjärtan genom tron. Därför att Kristus har uppstått. Ett hopp om ett nytt liv varje dag för dig och för mig. Amen.
Senaste veckan har jag vid flertalet tillfällen lagt märke till en annonskampanj i vår stad. På stora reklamskyltar som finns utplacerade ut med vägar och gator basuneras ett budskap ut. Reklamkampanjen är intimt förknippad med påsken och påskfirandet samtidigt som den är helt frikopplad från den. Här kommer det. Jag nämner ej företagets namn, men på stora skyltar basuneras det ut: för mig är påsken vår egen påsktårta. För mig är påsken ägg, sill och lax. Och så är det en fin bild på en av medarbetarna tillsammans med delikatesserna. Visst förstår jag detta ur en handlares synvinkel och att man vill sälja sina produkter. Men för den som ändå vet att påsken är världens största kristna högtid som firas av miljarder människor världen över och även många, många här i Sverige, blir då inte reklamkampanjens budskap lite fjuttigt och beklämmande? Visa på en tomhet. Jag tycker det. Och hur tänkte det som satt ihop den? Såklart måste de veta att påsken handlar om Jesus. Samtidigt, när det gäller livet som helhet och vad som gör det värt att leva, har vi kanske alla varit fel ute, precis som reklamen. För egen del trodde jag att om jag blev framgångsrik i min sport skulle livet bli så mycket bättre. För någon annan kanske det var den egna karriären som skulle frälsa, den stora inkomsten eller den fina bilen eller det rätta umgänget. Men tack och lov, vi får glädja oss och njuta av livets goda som påsktårta och påsklax. Men när allt kommer omkring och det liv vi byggt upp, kanske mycket i egen kraft, faller samman eller tar en annan riktning än vad vi önskat eller tänkt, behöver det ändå inte vara slutet. Rättare sagt, det är inte alls slutet. Det kan rent av istället vara bara början. Halleluja! Tomheten som jag och jag tror vi alla kan känna inom oss ibland vill Jesus fylla med sin heliga, varma, kärleksfulla närvaro. Och det är det som vi får påminna oss om när vi firar påsk. Vi liksom lärjungarna får drabbas av det ofattbara. Jesus har uppstått. Han finns, han lever och han räddar. Och han, Guds son, den utvalde, lovar att vara med dig och mig alla dagar in till tidens slut. Tack Jesus, det är det största och det bästa som någonsin hänt. Amen. Tack för att du har varit med i vår andakt och firat att Jesus lever. Vi hoppas att du fått ta emot friheten som påsken vittnar om. Du kan leva varje dag i den friheten. Ta emot Herrens välsignelse på vägen vidare. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låta sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte mot dig och ge dig frid. I Fader och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Amen. Nu sjunger vi sista sången tillsammans. Det är en sång där du kan vara med i de här halleluja-delarna även om du inte kan resten av sången. Passa på att sjunga med där hemma nu. Livet vandes namn är Jesus. Halleluja! På återseende nästa söndag, då har vi en annan gästpredikant med oss. Det är Sara Beyer och hon är kårledare i kåren i Nässjö. Gud välsigne dig! Han var
Jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan gå fri.